Bofors är ett högteknologiskt företag som tillverkar försvarsmateriel. Pjäser. Missiler. Ammunition. Bofors installerade CAD/CAM 1981. Under åren 1985-86 har ett arbete bedrivits med stöd från Styrelsen för teknisk utveckling, STU, för att utveckla och utvärdera användningen av CAD/CAM-system i produktberedningsverksamheten. Om vi betraktar produktframtagningsprocessen kan vi konstatera att ett stort antal aktiviteter måste ske för att ta fram en produkt. En gemensam nämnare för samtliga aktiviteter är produktritningen. I denna film kommer vi först och främst att belysa beredningsverksamheten och se hur produktritningen går som en röd tråd genom hela beredningsarbetet. Vi ska nu studera produktframtagningen till ett par detaljer. Mantel och axel som ingår i det så kallade eleverande systemet. Konstruktionsarbetet sker med hjälp av CAD från första utkast till färdig detaljritning. Det är under denna process som en databas beskrivande detaljen kontinuerligt skapas och uppdateras. Den här databasen används sedan i kommande steg i hela produktframtagningscykeln. Här ser vi att konstruktionsarbetet är långt framskridet. Beräkningsingenjören kan redan på ett tidigt stadium utnyttja den geometri som konstruktören skapat, helt eller delvis för att ta fram en FEM-modell. FEM, finita elementmetoden, är en dataanpassad beräkningsmetod för olika typer av ingenjörsproblem. Här emellertid använder vi FEM för kontroll av hållfastheten. Modellen representerar verkligheten indelad i små bitar, så kallade element. Eftersom modellen är symmetrisk räcker det att analysera halva strukturen. Efter beräkningsarbetet i datorn kan resultatet presenteras i form av färgbilder, visande spänningarnas nivå och utbredning. Speciellt viktiga områden kan studeras i detalj. Spänningarnas absolutvärden relativt färger visas. Beräkningsingenjören avslutar sitt analysarbete med att dokumentera resultatet. I slutet av konstruktionsfasen färdigställs det kompletta produktunderlaget, dels i form av detaljritningar, dels i form av sammanställningsritningar.
Underlaget arkiveras i ritningsarkivet för att göras åtkomligt för samtliga användare. Pappersbaserat ritningsunderlag tas fram, bildkortsfotograferas och makuleras. Vi ska nu följa beredning och tillverkning av manteln. För att göra ett utgångsämne till manteln hämtar konstruktören upp produktritningen och gör en förenklad skalmodell av manteln. En programvara för plåtutbredning läses in. Skalmodellen kompletteras med information om huruvida modellen representerar detaljens in- eller utsida, vilka hörn som ska klippas respektive bockas och startar sedan programmet. Det erhållna resultatet representerar en ideal utbredning. Denna kompletteras med information om plåttjocklek, bockningsradier, neutrallagrets läge med mera och en förnyad beräkning görs. Resultatet av beräkningen är en plåtutbredning som motsvarar utgångsmaterialet för manteln. Denna utbredning placeras på en ritningsblankett, måttsätts, och arkiveras. Programmering av skärmaskin för att skära ut detaljer sker enligt följande. Plåtutbredningsritningen hämtas upp. Geometrier som önskas programmeras aktiveras. Kontur. Bockningslinjer. Konturerna modifieras. Programmeras. Simuleras. Och optimeras på plåt tillsammans med andra artiklar. Detta kompletta program är nu färdigt för att sändas till verkstaden för tillverkning. Tillverkning av detaljen sker i det här fallet i en kombinerad stans, nibblings- och laserskärmaskin. Maskinen börjar med att märka ut bockningslinjerna. Och därefter skärs detaljkonturen ut med hjälp av laser. Här ser vi den färdiga plåten utskuren inklusive markeringar för bockningsoperationen. Svetsplaner är ett dokument som beskriver hur en svets ska utföras. Beredaren tar upp produktritningen och fastställer svetsfogarnas typ, och krav. Därefter startar han upp ett program för automatisk generering av svetsplaner. Första fasen består av att fylla i ledtext med information typ ritningsnummer, specifikationer etc. Detta görs bara en gång per svetsplan, även om denna består av flera blad. De för programmet styrande parametrarna är i det enklaste fallet grundmaterial, plåttjocklek, fogtyp,
Svetsmetod. När resultatet av beräkningen är klar får beredaren en fråga om man vill rita upp svetsplanen för kontroll eller ej. Här ser vi resultatet av beräkningen med samtliga svetsdata och en bild på fogen som visar hur svetssträngarna ska läggas. Dessa svetsdata kan sedan knappas eller läsas in i svetsrobotens styrsystem eller ges till en svetsare som underlag för manuell svetsning. Här ser vi hur operatören knappar in styrdata i robotens styrsystem. Och här ser vi den färdiga manteln. Vi ska nu följa beredning och tillverkning av axeln. Den första aktiviteten vi kommer till är ämneskonstruktion. Konstruktören hämtar upp produktritningen på axeln. I det här fallet är det en tredimensionell ritning. Den tredimensionella ritningen består i grunden av ett antal definitioner. Konturlinjer, länklinjer och texter. Dessa definitioner ändras nu. Hål som ej ska vara med tas bort. Arbetsmån läggs till genom att linjen flyttas. Och ritningen är klar att modelleras. Efter modelleringen återstår att måttsätta ämnet. Och ritningen är klar för arkivering. Operationsritningen är ett dokument som beskriver en detaljs status efter en viss bearbetningsoperation. Beredaren tar fram produktritningen för att använda som utgångsmaterial. I det här fallet för att göra en operationsritning för svarvoperationen. Ritningen rensas från ej relevant information, exempelvis måttsättning och geometrier, som ej ska utföras i operationen. Geometrin modifieras med avseende på arbetsmån för slipning. Måttsättningen korrigeras. Och tolerans sättes.
Beredaren startar ett program som söker av på ritningen förekommande isotoleranser och skriver ut en toleranstabell på ritningen. Ritningen är nu klar för arkivering. Programmeraren som ska utföra programmeringen av svarvoperationen tar fram operationsritningen och aktiverar de geometrier som ska överföras till programmeringsmodulen. Efter geometriöverföringen kan programmering och simulering ske. Verktyg för verktyg. Eller hela programförloppet. Det färdiga programmet sändes ut till svarven via DNC-överföring. Det vill säga programmet sändes via kabel ut till maskinen. Programmet finns nu i maskinens styrsystem och bearbetningen kan börja. Modulbyggda fixturer bygger på samma princip som Lego-byggklotsar. Man bygger upp en fixtur med hjälp av standardelement och demonterar fixturen efter användning. I en databas finns ett stort antal fixturelement inlagda som tredimensionella volymsmodeller. Här ser vi hur man arbetar med förenklade trådmodeller av fixturelementen. Fixturelementen byggs ihop med hjälp av ett T-spårsystem, här representerad av endast en linje. I varje fästpunkt finns en anslutningspunkt definierad. Konstruktören anger vilket element som ska anslutas och vilken punkt med hjälp av den så kallade tailen. Utgående från dessa anslutningspunkter kan också fixturelementen enkelt
förflyttas. Eller roteras. Byggnationen sker hela tiden i tre dimensioner, vilket gör att konstruktören enkelt och snabbt kan kontrollera konstruktionen från olika sidor och även isometriskt. Olika färger kan även användas för att lättare särskilja varje komponent. När konstruktionen är färdig görs en medusamodell av fixturen. Här ser vi den färdiga fixturen. Systemet har också automatiskt genererat en stycklista på alla ingående komponenter. Unika fixturer kommer sannolikt alltid att ha sin plats i tillverkningen. Konstruktören tar fram produktritningen, väljer ut en vy att börja konstruera kring, lägger ut en kopia av denna på en ritningsblankett. Och börjar lägga ut hjälplinjer för konstruktionsarbetet. Här ska ett V-block konstrueras. Även unika fixturer består till stor del, kanske 50-60% av diverse standardkomponenter typ spännjärn och stöd etc. Därför har en databas för fixturkomponenter skapats. Konstruktören läser in ett menyblad för fixturkomponenter och väljer därefter grupp av komponenter. På den alfanumeriska skärmen kommer befintliga komponenter. Storlek och vy väljs. Fixturkomponenten placeras därefter ut med hjälp av hårkorset. Då detta var ett justerbart stöd måste höjden justeras in. Konstruktören tar tag i den rörliga delen och justerar in rätt höjd.
Tillsammans med varje element finns också artikelinformation som senare används för att generera stycklista. Efter avslutat konstruktionsarbete placerar konstruktören ut positionsballonger startar programmet som genererar stycklistan och kan sedan fylla i positionsballongerna relaterat till stycklistan. Och här ser vi den färdiga fixturritningen. Skärande specialverktyg har en gemensam nämnare, nämligen den att de nästan alltid utgår från ett standardverktyg som modifieras. Därför har en databas för skärande standardverktyg utvecklats. Konstruktören tar fram produktritningen. Kopierar av den geometri som verktyget ska utföra. I det här fallet ska en stegborr för två diametrar och en fas konstrueras. Läser in bokmenybladet för standardverktyg. Väljer typ av verktyg. Väljer dimension på den alfanumeriska skärmen. Och placerar ut borren på en verktygsritning med hjälp av hårkorset. Konstruktören placerar sedan geometrin som kopierades från produktritningen ovanpå standardverktyget. Och för över geometrin till borren. Måttsätter och verktygsritningen är färdig. På samma sätt som tidigare genereras automatiskt en stycklista där utgångsmaterialet framgår. Maskindatabas är ett hjälpmedel för beredare, verktygskonstruktörer och programmerare och som innehåller information om maskiner och tillbehör och där programsimuleringar och kollisionstester kan ske. Vi kommer här att följa en enklare simulering av borroperationen i en mindre fleroperationsmaskin. Här såg vi hur programmeraren tog upp fixturritningen och kopierade av de olika vyerna. Specialverktyg som ska ingå hanteras på samma sätt.
Programmeraren går in i maskindatabasen där maskinen finns inritad i olika visualiseringsnivåer beroende på vilken information aktiviteten kräver. Texturen placeras på maskinbordet. Här är bland annat måttsättning och maskinpalettens detaljerade utseende nedsläckt. Maskinens arbetsområde är här representerat av den streckade röda linjen. Verktygshållare placeras i spindeln. Verktyg placeras i verktygshållaren. Nu kan en förenklad representation av verktyg och spindel förflyttas för att kontrollera om kollisionsrisk föreligger. Här kan också information om maskinkoordinater erhållas. Verktygsväxling kan också vara ett kritiskt moment för kollisioner och därför simuleras även dessa. Och här ser vi den färdiga axeln. Vi har här sett hur CAD/CAM-tekniken kan användas genom hela produktframtagningskedjan och hur konstruktörens produktritning går som en röd tråd genom samtliga aktiviteter. Produktritningen hämtas upp och modifieras allt utifrån aktivitetens behov och krav. Genom att på ett rationellt sätt utnyttja CAD/CAM-tekniken erhålles kortare administrativa ledtider och säkrare produktion genom bättre underlag. CAD/CAM-tekniken är alltså ett rationellt verktyg för hela produktframtagningsprocessen.